IFK-klacken kommer igång också. Trevligt, det brukar vara dryga 1000 personer på plats. Kanske lite mer nu när Gais är här och har borta supportrar som förgyller stämningen. Här är Cederqvist och här är 1-0! Ah, han är fenomenal! Målkungen Per Cederqvist går upp majestätiskt och nickar in matchens första hörna i den 9:e minuten. 1-0 för Värnamo! Per Cederqvist. Persson hinner de vaska fram en chans till en snedspark. Och så knuff i ryggen rejält på Ingelsten som går ner och så lyfts bollen över och utanför. Ja, det doftade lite straff om det där tycker jag. Det är en rätt tuff tackling han får i ryggen här. Kolla. Boom. Jag har sett straffar utdömas för lindrigare förseelser än så. Ja, klockan den går. 48 minuter och en halv där till. Så är det slut i Värnamo. Och det slutar 1-0 till hemmalaget som får 3 friska poäng och kan klättra lite grann i tabellen då.